Skagen Fokus är en fond som uteslutande investerar i bolag med en substantiell rabatt på den globala aktiemarknaden. Vi fokuserar primärt på små och medelstora bolag, där vi oftast vinner de här stora rabatterna. Man kan också investera i större bolag. Vi är prisdrivna och konträra investorer i Skagen Fokus, och det innebär att vi behöver se en ordentlig uppsida i våra innehav för att överhuvudtaget vara intresserade att investera. I vårt fall handlar det om att vi vill se 50% uppsida i aktiepris över 2 till 3 års sikt för att kunna genomföra en investering i Skagen Fokus. Vår analysmetodik är mycket balansräkningsdriven, och det bygger mycket på att finna undervärderade tillgångar i bolagens balansräkning. Det kan handla om fastigheter eller aktier eller stora kassapositioner som inte har kommit aktiemarknaden till del ännu. Vi har också en analysmetod som innebär att vi inte lägger så mycket vikt vid tillväxt, utan fokuserar på stadigvarande intjäning. Det är där vi vill se den här 50% uppsidan. Och vara en konträr investor, som det heter, det innebär ju att man letar på ställen i aktiemarknaden där kanske inte så många andra letar vid samma tillfälle. Och den här ytorna flyttar hela tiden runt på den globala aktiemarknaden. Och det är det som gör det här arbetet så intressant för oss. Det är där vi ska komma in och leta fram de här ignorerade, missförstådda guldkornen som finns där ute på den globala aktiemarknaden, och genomföra analys och kanske också en investering. Vad ska man då tänka på när man investerar i Skagen Fokus? Ja, man ska tänka på att fonden har en unik inriktning i termer att vara en av de kvarvarande få värdefonderna där ute som faktiskt har disciplinerat utfört den här typen av investeringsprocess över väldigt lång tid. Man ska tänka på att fonden därmed kommer att avvika från de globala aktiemarknaderna och från index mycket över tid, och kanske inte påminna så mycket om den genomsnittliga globalfondens utveckling. Man bör också tänka på att fonden såklart har en stor exponering mot små och medelstora bolag normalt sett.